Kjøreste grabba? Ready? Bra. Man vet fan aldrig alltså. Kolla, den här är ju fet. Hej och välkommen till en ny vlogg. I helgen är vi i Belgien och ska köra Coupe L'Avenir. Och jag är taggad och det ska bli roligt att köra. Banan ser nice ut. Lite upp och ner så här. Hopp och sånt, så det blir roligt. Så ni får hänga med och se hur det går. Jag ska snart ut på träning, så häng med.
Det är bra? Var det bra bana? Det var nice. Nice. Riktigt bra kört. Fan vad fint.
Fina spår, bra linje. Ja, jag såg det, men det tog det lite lugnt och så färdade det i tid. Liksom. Alltså, uppgången är jäkligt goa, eller uppgången är goa. Eller hade du hoppat? Du startade Dante. Lätt. Nu är det dag 2 här i Belgien och vi har kört fri träning. Och det gick bra och så. Men jag glömde filma hur det gick igår, så jag kan få säga det nu. Så. Och tidskval gick det bra, fick ett till ett ganska bra varv, så slutade 7 där. Och sen på kvalracet så tog jag starten, men hade inte jättebra första varv, men jag slutade 8 där, så jag är ganska nöjd. Men idag är det racedag och det är nu det gäller, så nu är det snart är det race 1 och sen så ja, ni får se hur det går idag, så häng med. You see that the weather started to change up here, but I'm not sure how this is. Det är riktigt bra start. Var det kul? Var det kul att köra? Les pilotes sont dans le parc fermé, ils se placent dans l'entre. Yeah.
kört McLaren? Ja, McLaren. Jag fick mer pengar. Jag fick tillbaka pengar. Jag fick mer pengar. Vad fan tjänar jag på det?